Jag heter Magnus Bellvik, jobbar som projektledare på den kommersiella sidan på Vannestad. Jag jobbar mycket med installationstäta projekt, ventilation, kyla, värme. Jag är civilingenjör, läst på väg och vatten, inriktning installationsteknik. Jag har jobbat cirka 13-14 år som konsult innan jag började på Vannestad för snart 3 år sedan. En vanlig dag på jobbet består i att mycket möten. Det är projektmöten, byggmöten, möten tidiga skeden, möten i form av uppföljning av projekten och utvärdering. Man får gå ut på plats och se på de projekten man jobbar med, vad har hänt och följa upp dem helt enkelt. En utmaning för mig i mitt arbete är självklart att följa upp projekten, se så att man håller tider och man håller ekonomi. Samt att man får se att man har liksom lyckats med det man har räknat med. Vi jobbar mycket med energiprojekt och då ska man ju se att man följer de energikraven som man har satt upp helt enkelt, att inte fastigheterna förbrukar mer. Sen är det självklart den största utmaningen att få hyresgästerna nöjda. Att vi får en utveckling av det vi gör helt enkelt. När jag började för 3 år sedan så startade jag med ett geoenergiprojekt på Avenyn. Vi borrade 40 hål à 300 meter mitt på Avenyn. Det är lite unikt, det är väl inget som man har gjort innan. Och där gjorde jag ett energilager helt enkelt och satte in kylvärmepumpar. Vilka vi då körde med vår egen vindkraftsenergi från Svensk Naturenergi. Ett helt CO2-neutralt hus. Ett väldigt unikt projekt, väldigt spännande och har fallit väl ut helt enkelt. Ett projekt som vi nyligen färdigställde var Österhamngatan 45 för Danske Bank. Även där då en annan lösning med kylvärmepumpar, utluftsvärmepumpar helt enkelt. Men där vi själva då producerar all vår värme och kyla med elenergi helt enkelt, vindkraftenergi. Vad som gör Wallenstam så unik som arbetsgivare, jag tycker att det är den positiva andan. Alla jobbar mot ett gemensamt mål, korta beslutsvägar, att man hela tiden känner att man har en agenda och jobbar efter. Jag hoppas att jag kommer jobba kvar på Wallenstam, men jag jobbar mer med bostäder också. Vi kommer att bygga mycket bostäder framöver, vilket innebär att där behöver vi ju kanske stärka upp och se på vad de nya lagarna och normer säger gällande energiförbrukningar och den tekniken som det medför. Och vara en del i det helt enkelt.